Hej, Erik heter jag och jobbar som produktspecialist på LG. Bakom mig så ser ni en 4K TV-apparat från oss, vilket har 4 gånger fler pixlar än en vanlig TV. Det innebär att du får 4 gånger fler nyanser, 4 gånger fler detaljer, vilket ger en 4 gånger bättre bild. Just nu så finns det inte så mycket att titta på i 4K. Men det gör ingenting, för vi har utrustat våra TV-apparater med en uppskalningsfunktion som gör att allting du tittar på, vare sig det är full HD eller TV-sändningar, spelas upp i vad som är nästan 4K. Vi på LG rekommenderar att om du ska köpa en TV som är större än 55 tum, så bör du köpa en TV som är i 4K.